där vi då producerar cirka 18 000 ton med pressämnen årligen, som vi sen då producerar stänger som går till försäljare kunder, som för exempel Kongsberg Automotive, som är vår största kunde. Vi har Raufoss Water & Gas. De två kunderna står för cirka 60% av den totala tonnagen som vi levererar. Stöperi till Raufoss Metall. Så här ser vi då exempel på den typ av råmaterial vi brukar i stöperiprocessen för att laga våra mässingsprodukter. Så här har vi för exempel då briketter som vi får ifrån en av våra kunder. Det är Raufoss Water & Gas som har den typ av returmaterial. Vi har ifrån Nammo patronhylsor som vi då får i retur och smälter ner och brukar igen för att producera mässingen vår. Det finns många andra exempel då. Allt skrapmaterial. Detta har vi fått ifrån morsällskapet. Detta har vi fått ifrån morsällskapet som är då något som vi kallar för Cobbersams. Och vi har andra exempel på skrapmaterial som vi idag brukar i processen våres. Cirka 60% av det vi brukar är returmaterial ifrån kunder som då sänder sin spon och annat avfall i retur. Men även det då som vi brukar som jungfrulig materialer kommer då ifrån morsällskapet som kan vara skrap ifrån kobber, VVS, kobbersams och slike ting. Så vi är i högsta grad en genvinningsindustri. De pressämnena kommer in här, så går de in på ett automatanlägg och blir värmt upp i en induktionsanlägg. Det värmer upp till cirka 700 grader. Så går de då in i pressa och blir då exponerat ut i stänger i dimensioner från 9 mm upp till 80 mm. All stång som ska träckas blir då kört till ett beisanlägg för att ta bort oxidationssikt som blir efter extruderingen. Där då platten ska få fin överflata efter träckoperation. På siden her så ser vi at det er kjørt i kveiler. Alle små dimensjoner under 22 mm blir kjørt som kveil, mens det som er fra 20 oppover blir kjørt på utløpsspol og kommer som stang i verste. Spenningskløing, det vil si at alle stenger som er trakt blir varme opp til ca. 300 grader for å ta bort spenninger som blir i materialet etter trekking, og for at det da ikke skal bli spenningskorrosjon på produktene når de kommer fra videre bearbeiding. Dette er det vi kaller varmpressavdelingen. Her former vi verktøy ved smying, eller produkter ved smying. Her kommer stenger inn fra ekstruderingsavdelingen. Blir da kappet opp i biter etter størrelse og vekt, etter som er tilpasset de forskjellige produktene. Og etter det kappet så går det da til smiavdelingen, hvor det blir smidt i former for å få riktige type produkt. Etter smien går bitene nedover i verste til gradavdelingen, som vi fjerner da overflødig grad på bita, slik at de blir rene for grad. Siden går det videre til sponslingen av maskinen, hvor den blir sponslingen med messingspon for å få bort oksidasjonsskikk på bita, at de blir da visent fine ut. Etter der skal de være klare for leveranse. All spon som blir til over, så avfall ellers i avdelingen blir da samlet i container, merket med forskjellige leggeringer, går tilbake til støperiet og blir smelt på nytt. Her er det gjenbruk. Där ser vi en induktionsugn. Den heter Junker 2. Och där smälter vi då för att stöpa bland annat barrer.
Det är då akkurat det jag fortalt om i stad. Det är materialer som vi då har fått i retur från kunder eller fått ifrån motsällskapet som vi smälter för att bruka till produkten. Nej, det är kontroll och packing av mässingstänger. Jag jobbar i Rufoss i 35 år tillsammans och 30 av det i år har jag jobbat här. Nej, jag måste säga att jag trivs ganska bra. Höllt ut så länge så har jag tänkt på det. Hur är arbetsmiljön, alltså socialt? Nej, det syns jag är bra. Det är väldigt bra egentligen. Jag jobbar med packing, kontroll och försändelse av färdigprodukter. Ja, länge har du jobbat här? Jag jobbar 2,5 år. Ja. Och så trivs du? Jag trivs gott. Ja. Gott miljö. Ja. Inte någon stressande arbetsplats egentligen. Här så är jag med och packar, men egentligen så driver jag sitt maskin som maskinoperatör. Ja, och sen trivs du jobbet? Jag trivs väldigt gott. Hvordan er det sosiale miljøet her? Det er kjempebra. Så det er litt få damer her, men det går bra. Det er utrolig viktig. Det är ett gott miljö när det gäller teknologi, forskning och utveckling. Vi är då en NCE-bedrift och kan på den måten få hjälp av det klustret som är i industriparken. Vi har samarbetspartner, framförallt kunderna våra som Kongsberg Automotive, Raufoss Water & Gas och icke minst R-Team. Vi träcker på de resurserna som finns i industriparken.